nu har jag tagit fram till nästa säsong då. Försöker brida det lite, för som sagt, förr tillverkades ståkamulan mycket. Och sen har jag haft däckstål och en lampstål, och till nästa år kommer det då mötomspår man kan sitta och äta vid utomhusbruk. Fem olika modeller så att säga, och stol till detta.